Stella har precis pratat med den magiska skolan och frågat om de kan hjälpa dem att förstöra eller gömma masken. Nu är det dags att åka dit och träffa rektorn och Jerry. Gud vad bra det gick. Rektorn skulle hjälpa oss, men han sa att det skulle vara svårt. Ja, kolla, Steve sitter redan i bilen. Hej Steve. Hej Stella, hur gick det? Det gick bra. Rektorn sa att det enda som funkar på masken är magi och de kunde hjälpa oss. Antingen att förstöra masken, men om det inte gick, då skulle de hjälpa oss att gömma masken istället. Okej, vad bra. Men jag hoppas verkligen att det går att förstöra den. Det känns som att Grim alltid hittar ett sätt att komma tillbaka när vi gömmer den. Ja, precis. Alltså det var ju så ledsen att han pratade och hypnotiserade Greger så där. Alltså han styrde ju honom i sömnen typ. Ja, jag vet. Men magiska skolan är det vi har till hjälp nu. De kommer kunna göra det bästa med masken som går. Så, här är magiska skolan. Gud vad spännande, alltså jag har typ aldrig varit här. Har du varit här, Steve? Nej, det har jag faktiskt inte varit. Gud vad häftig den är. Ja, alltså när man var liten, då drömde man ju typ om att få gå på magiska skolan. Ja, jag kommer ihåg att jag också tyckte det var väldigt spännande med magi och sånt där. Men jag har aldrig haft några magiska krafter. Och jag har aldrig varit här och hälsat på heller. Men kom nu Stella, nu går vi och knackar. Ja, jag kommer. Oj, rektorn. Den här måste vara superställa militären, va? Ja, jag skulle tro det, Jerry. Kan du gå och öppna, är du snäll? Ja, absolut kan jag göra det. Men jag måste erkänna, rektorn, jag är lite nervös över grimmasken. Hej, superställa. Hej, militären. Hej, Jerry. Gud, vad spännande att vara här. Och gud, vad spännande att träffa dig. Alltså, jag har aldrig varit på magiskolan förut. Och jag måste säga, jag är så imponerad att du lyckades besegra Krokus förut. Ja, jag håller med. Jerry, det är en ära att få träffa dig. Du är en av Brookhavens hjältar. Mitt namn är Steve. Oj, tack hörni. Alltså jag visste inte att det var folk som tyckte jag var en hjälte för det jag gjorde med Krokus. Alltså, det bara hände på något vis. Jag vet inte riktigt var magin kom ifrån. Men har ni Grimms mask med er? Rektorn har förberett den nere i källaren, så ska vi försöka förstöra den nu. Jo, den ligger i min baklucka. Vill ni att jag ska hämta den nu på en gång? Alltså gud vad läskigt. Alltså vad jag har hört ska Grim till och med vara mycket mäktigare än Krokus var. Men det är lika bra att du hämtar den nu på en gång, för som sagt så har rektorn förberett där nere. Och det är väl lika bra att vi börjar försöka förstöra masken. Ja, det är lika bra. Jag går och hämtar den nu då. Ska vi se. Sådär då, Grim, nu är det dags att komma igen. Okej, nu går vi in då. Varmt välkomna till den magiska skolan här i Brookhaven. Det stämmer att det är jag som är rektorn, men jag brukar inte se ut eller låta så här. Jag råkar gjort en formel som förvandlade mig. Men den kommer snart gå över. Den är bara temporär, så oroa er inte. Ni har något farligt föremål med er. Grimms mask. Ja, precis. Alltså, vi har försökt så mycket olika saker och vi lyckas inte förstöra den. Jag berättar för dig i telefon. Vi har både värmt upp den till 300-400 grader och skjutit på den med en pansarvagn. Ingenting verkar funka. Nej, precis, Stella. Det är som jag sa på telefon, att ett magiskt föremål kräver magi för att kunna förstöras eller gömmas. Grimms mask är en av de starkaste föremålen som finns i hela världen. Jag är inte säker på att vi kommer kunna förstöra den. Men i sådana fall ska jag gömma den långt borta i en annan värld. Ja, men okej. Ja, det låter väl bra. Men ska vi gå ner i källaren då och börja jobba? Absolut. Följ mig. Vi kommer. Ja, jag är inte så van vid magi, men jag hoppas verkligen det här går bra nu. Välkommen ner i min källare, Stella. Det du ser framför dig, det är massor med magi som jag har lagt på den här kistan. Det är nämligen så här, att för mycket länge sedan så gick Grim på den här skolan. Och från hans tid här har vi sparat några av hans saker. De är inte magiska, men de bär spår av honom. Jag har lagt de här sakerna i kistan och börjat lägga förbannelser på dem. Jag vill att du placerar Grimms mask i kistan nu. Okej, rektorn. Jag gör väl det. Ta det försiktigt bara, Stella. Ja då. Så försiktigt det går. Ska vi se. In i kistan. Så där. Okej. Nu då, rektorn. Okej. Jättebra, Stella. Nu ska vi försöka förstöra masken. Jag och Jerry kommer lägga formel på den. Tyvärr är de andra barnen på sommarlov. Men våran magi ska räcka, för jag har förberett det här så mycket. Jerry, kan du gå och ställa dig på andra sidan och göra dig redo för magi? Ja, absolut, rektorn. Så, jag är redo. Utmärkt, Jerry. Nu ska du rikta din magi mot kistan
Och så ska du säga Grim, Hokus, Förstörus. Okej, nu gör jag det, rektorn. Grim, Hokus, Förstörus. Mycket bra, Jerry. Nu är det min tur att göra samma sak. 1, 2, 3. Grim, Hokus, Förstörus. Oj, vad hände? Hur gick det, hörni? Är masken förstörd? Och nu kittlades lite. Tror ni att ni kan förstöra Grims mask? Jag har ju sagt er, jag är oförstörbar. Ni kan inte skada mig med er ynkliga magi. Jag är Brookhavens starkaste trollkarl någonsin. Ni är bara fjantar. Kanske ska jag ta över din hjärna, rektor. Åh nej, det fungerade inte. Ni verkar ju bara gjort Grim arg. Ja, det var som jag trodde. Grims mask är för stark för att förstöras även med våran magi. Grim var verkligen en mäktig trollkar. Okej, då måste vi köra plan B. Vi måste försöka trolla bort masken någon annanstans, till en annan värld. Så att ingen i Brookhaven kommer behöva drabbas av den igen. En annan värld? Men vad menar du med det, rektorn? I universum finns flera olika världar. Den värld vi lever i är en av dem. Men sen finns det flera andra också. På några lever det människor, på andra finns det ingenting. Jag kan inte kontrollera vart vi skickar masken. Men jag hoppas att vi lyckas skicka den till en värld där det inte finns någonting. Då kommer masken finnas där ensam, för evigt. Vi kan inte förgöra den, men vi kan skicka bort den. Jag hoppas bara inte att vi råkar skicka den någonstans där det finns andra människor som drabbas av Grim. Då kommer han kunna ta över dem och kanske en vacker dag ta sig tillbaka till Brookhaven. Men vi har inget val. Vi måste göra det här. Okej, rektorn. Men hur gör vi det här nu då? Du ska göra samma sak som innan. Men den här gången säger du Grim, Hokus, Transportus. Och sen när jag gör samma sak som dig, då kommer masken teleporteras bort till en annan värld. Vilken vet vi inte. Okej, då gör vi det, rektorn. Jag är beredd. Varsågod, Jerry. Och lycka till nu. Nej, jag hör hemma i Brookhaven. Jag ska vara kvar här. Jag ska ta över den här staden. Ni får inte använda teleporteringsmagi på mig. Nu kör jag, rektorn. Grim, Hokus, Transportus! Sluta nu. Omedelbart. Bra jobbat, Jerry. Lyssna inte på Grim. Nu kör jag också. Grim, Hokus, Transportus! Vad hände? Hur gick det, hörni? Han verkar tyst nu. Det gick precis som vi tänkte. Jag känner att magin inte finns i rummet längre. Grim är borta. Han är i en annan värld. Nu får vi bara hoppas att han inte kom till en värld där det finns annat liv och andra människor som han kan korrumpera. Gör han det, då kommer han kunna ta sig tillbaka till Brookhaven igen. Men hamnar han i en värld där han är helt ensam, så kommer han inte kunna göra någonting för att ta sig tillbaka hit. Då kommer han finnas där för evighet. Gud, ja, jag hoppas verkligen att du gjorde rätt nu. Men det är i alla fall bra att Grim inte är kvar här i Brookhaven. Va? Var är jag någonstans? Vad är det här för värld? Det finns ett hus här. Då finns det människor.